Sedan här nu ska jag konstruera en ekvation som tillsammans med den här ekvationen har en lösning som är x lika med 4 och y lika med minus och då är det så att om jag nu här om jag tittar här nu och stoppar in x lika med 4 där och y lika med minus 1 här så kommer resultatet att bli 5. Vi kan ju prova 2 multiplicerat med 4. Jag skulle göra lösningen x lika med 4 och y lika med minus 1. och så stoppar jag in 3 multiplicerat med minus 1. Och så ser jag vad det blir det 2 gånger 4 det är 8. 3 multiplicerat med minus 1 det är minus 3. 8 minus 3 det är 5. Så då ser ni att jag får det här resultatet. Och om jag ska konstruera ett ekvationssystem så den här första ekvationen den är ju min 2x plus 3y lika med 5. Och om jag nu ska ha en lösning som är x lika med 4, y lika med minus 1. Då ska ju båda de här linjerna, om jag tittar på en grafisk tolkning på det här. Då ska ju de skära varandra när x är lika med 4. Vi ska se, vi ska rita den åt andra hållet. Sådär. När x är lika med 4 så ska y vara minus ett. Sådär. Så jag ska ha en annan linje här då som skär den här första linjen i den här punkten. Och Då kan jag till exempel ha en sån här linje. Så den här punkten är den viktiga. Punkten 4 minus 1. Och det jag gör då för att konstruera den här ekvationen det är att jag hittar på en konstant före xet. Jag kan till exempel bara ta en etta här, så får jag ett X. Så Sen nu, så får den här inte vara en halv. För om jag gör en halv... Nej, eh, en och en halv. För om jag gör en och en halv här, då har jag halverat den och halverat den. Och då kommer jag att få oändligt många lösningar, som i B-uppgiften. Men jag kan till exempel ta och skriva fyra Y här. Och så tänker jag mig, vad blir det? Då är det så att om jag sätter in x-värdet 4 och y-värdet 1, vad får jag då för resultat? För det är det som ska stå här. Så då tar jag och skriver någon annanstans. Då skriver jag då 4, för det var mitt x, plus 4 multiplicerat med y-värdet som är minus 1. Och Då ser jag här att jag får 4 minus 4 som är lika med 0. Så här så sätter jag bara en nolla på det där sättet. Och Då har jag hittat en, ett ekvationssystem som bara har en lösning när x är lika med 4 och y är lika med minus 1.